Mina damer och herrar, välkomna till Kristoffers examenskonsert. Vi vill börja med att informera om att nödutgångarna finns där ni kom in. Längst bak i salen och längst bak på scenen. Vi vill be er stänga av mobiltelefonerna eller sätta dem på flygplansläge. Och om ni vill ta kort så gör ni det utan blixt. Yes. Och vilka är vi? Det här är Felicia och jag heter Solveig. Och vi har haft äran att gå i samma klass som Kristoffer i snart 5 år. Och 5 år är en lång tid, men som man brukar säga, det går snabbt när man har roligt. Och roligt, det har man med Kristoffer. Ja, verkligen. Den tråkigaste pluggsituationen, den blir rolig när man har Kristoffer bredvid sig. Och de grå korridorerna på skolan, de livas upp när han kommer gående. Och över en vanlig lunch där man kanske bara har ett banalt samtal, då går det ganska snabbt till att det spårar ut och når nya höjder. Och en lång väntetid, det blir snabbt ett utmärkt tillfälle för en lek. Och några av de här lekarna har ju du fallit offer för, Sundin, under åren. Ja, det finns 2 lekar som Kristoffer alltid brukar köra med. Och de vinner han alltid. Under 5 år så har jag inte vunnit en enda gång. Och det här tyder ju på att Kristoffer gillar att vinna. Han tycker om att vara bäst. Men att han tycker om att vara bäst, det medför också att i allt han gör så är han väldigt ambitiös, driven och ansvarsfull. Och det här visar sig både i musiken, i plugget, i sociala sammanhang och hur han är som vän. Han är varm, klok, smart, väldigt inkännande och bjuder alltid på sig själv. Han är bäst, helt enkelt. Mm. Helt klart bäst. Och nu har det blivit dags att dra igång den här konserten. Välkommen Kristoffer! Thank you.
Tack, tack. Och varmt välkomna. Då är vi igång. Jättekul och fantastiskt roligt, ni kära som är här. Och tack för den jättefina inledningen. Man blir helt rörd. Ja, och tack alla ni som har skrivit under dagen och är med på stream. Jätteroligt. Den här första delen av programmet kommer vi röra oss längre och längre bak i tiden. Så det kommer bli smarrigare och smarrigare. Vi började på sent 1700-tal med denna konsert för alt trombon, den lite mindre. Och nu rör vi oss 100 år tillbaka till Händel och tenortrombon, den lite större. I en konsert från början skriven för obo, men här för trombon. Två satser. Thank you.
Ja, det var två satser ur Händels konsert. Den tredje satsen, som jag inte spelade nu, är en saraband, en sorts dans. Jag kände att dansa själv på scen, det gör jag inte. Utan jag bjuder upp mina trombonkompisar. Och så blir det nu trombonkvartett med slagverk. Och så blir det fem franska danser från tidigt 1600-tal. Så vi tar ytterligare ett stort steg bakåt i tiden. Det blir först en dans i tretakt, sen fyrtakt, sen tretakt, sen fyrtakt och sen en spagnoletta i 6-4. Och nu är det ett ypperligt tillfälle för er som tittar på streamen att ställa er upp och se om ni kommer på hur man dansar renässansdans, helt enkelt. Även fritt framme här i rummet såklart. Så ja, nu blir det fem franska danser.
Ja, tack för hjälpen med dansandet. Nu fortsätter vi och tar ett sista steg på denna tidsresande första del. Och det blir madrigaler, sångkvartett. Och vi kommer börja med att säga god dag på franska, sedan farväl på tyska och slutligen så går vi in i extas på engelska.
var denna lilla tillbakablick i musiken till sin enda och del ett i slut helt enkelt. Så nu blir det en 10 minuters paus och sen tar vi ett kliv in i 1900-talet till del två. Ses snart. Just, yeah.
Ja, detta var ett stycke som jag upptäckte på mitt utbildningsår i Finland och tog med mig hit då till denna examenskonsert. Och likaså var det med pianisten, Iveri. Han upptäckte jag också i Finland och tog med mig hit. Och nu har vi varit gifta i 18 månader. Så, ja. Och ja, mer romans blir det. Nu går vi till inte den finska skogen och inte den värmländska utan den tyska skogen. Och nu blir det en sångcykel av Robert Schumann. Dikter av som han har tonsatt av Eichendorff. Och här ett typiskt exempel på just nationalromantik och där skogen och naturen besjälas så att den är lika mycket bildlig som den är bokstavlig i sitt tonspråk. Och vi kommer nu börja med att röra oss ut i främmande land tillsammans med min pianist Erik Lenshock.
Als Arme bedanken sie.
Yay. Då kan alla som varit med kommit upp på scen. Sångkvaliteten. Välkommen. Och så blir det en fin bjudning här tillsammans. Ja.